Ja, Ulf Sivertsson 31-23 mot serietvåan Önnered, men vilken match ni gör. Ja, vi gör ju en fantastisk match här. Det är ju jämnt en kvart och sen gör vi en väldigt bra avslutning med bra försvar, kontringsspel och bra anfallsspel. Vi får 17-11 tror jag i paus och bra start i andra liksom och nej, känns riktigt bra. Vad är det som gör att ni är så starka för tillfället? Men vi vill väldigt gärna vinna liksom och ta oss upp en serie liksom och då var ju denna matchen eller är ju denna matchen väldigt viktigt att ta tvåan som Önnered som ligger tvåa i serien såklart, så att vi var väldigt klara inför den här matchen. Vad skulle du säga är nycklarna till att det blir så här, eller siffrorna blir ju inte så klara på slutet, det blir 31-23, men som du säger, ni har ju 10-11 bollar upp. Vad är nycklarna? Alltså nycklarna är ju bra försvar, ett bra kollektiv. Vi har många spelare igång. Alla som kommer in på banan gör det bra. Det är ju såklart viktigt. Och sen att det inte blev 11-12, det var ju lite de sista 5 minuterna där vi gör lite tekniska fel och då får kontra. Så. Är det den här euforin att kalva på grönbete inför 1168 personer eller vad det var? Alltså det var ju jättekul att det var så mycket folk också, att vi fick visa att vi kan spela bra handboll och hoppas att de kommer tillbaks nästa hemmamatch och stötta oss. Jag tror att Helsingborg-publiken vill också ha ett elitlag här. Ja, och nu är ni klara för kval och det är troligtvis ingenting som ni vill tänka på. Ni vill gå rakt upp och när vi gick ner hit så vill du inte ens prata om det återstående programmet, men vad säger du? Alltså vår nästa match det är ju Västerås, så vi försöker ju gå efter första platsen. Det är ju dumt att säga något annat, så är det ju. Men nästa uppgift för oss är Västerås.